Så först ut på scen säger vi varmt välkommen till Jan Johansson, professor i biologisk demensforskning på KI. Varsågod. Tack så mycket. Så jag ska försöka på 5 minuter berätta vad vi gör och varför jag har fått äran att vara en av de här 6 personerna som fått del av det här fantastiska testamentet. Så vi arbetar med ett hjälparprotein, ett så kallat molekylärt förkläde. Och som ni vet så förkläde är något, en person som ska se till att förhindra olämpliga interaktioner mellan människor. Och det här proteinet som vi håller på med då är ett molekylärt chaperon och det ska förhindra olämpliga interaktioner mellan amyloid beta-peptiden, den som är kopplad till Alzheimers sjukdom. Och det här proteinet heter BRCOS och jag har inte tid att berätta exakt varför det heter BRCOS, men det heter BRCOS och det är ingenting annat som heter BRCOS. Förutom en brasiliansk seriefigur som heter BRCOS. Så om ni googlar på BRCOS så kommer det upp en brasiliansk seriefigur och eventuellt våran forskning. Och den här BRCOS har väldigt goda egenskaper, nästan så där som man är för bra för att vara sant. Det passerar blod-hjärnbarriären om man injicerar det i svansvenen i en mus. Och det är ganska få proteiner som gör det. Och vi vet inte riktigt varför, men det gör faktiskt det. Och det är väldigt bra om man ska behandla en sjukdom som finns i hjärnan, att proteinet kommer dit som sjukdomen finns. Förutom det så är BRCOS väldigt bra på att förhindra giftiga effekter av den här amyloid beta-peptiden. Neurotoxiska effekter. Och det är det som är grunden till sjukdomen, tror jag i alla fall. Att A-beta klumpar ihop sig, men det är inte bara att det klumpar ihop sig, utan det gör det på ett sätt som gör att det uppstår giftiga klumpar som förstör nervcellerna. Och sen så får man synaps, icke-fungerande synapser och till slut så får man en svår demens. Och det här har vi visat i cellkulturer och i snitt från hippocampus, från möss som vi har tagit ut. Och även i bananflugor. Och bananflugor i all ära, de är väldigt bra på labbet, men de är inte jättelika människor. Så att det vi ska göra nu, och faktiskt har börjat, är att studera detta i möss, i musmodeller för Alzheimers sjukdom. Så att anslaget ska till stor del användas för att studera det här i musmodeller. Dels att tillföra BRCOS och även försöka aktivera BRCOS och även försöka förstå vad det är som exakt händer när vi tillför BRCOS. Men det bästa med BRCOS är, tycker jag i alla fall, att det är inte vi som har kommit på det utan det är naturen själv som har kommit på det. Så BRCOS finns där i våra kroppar för att förhindra att just såna här proteiner som amyloid beta klumpar ihop sig. För det är inte bara amyloid beta som gör det. Och det här hittar vi faktiskt av en ren slump. För vi höll tidigare på med att ta fram läkemedel mot andningsbesvär hos för tidigt födda barn. Så långt ifrån Alzheimer-problematiken som man kan komma nästan. Och då insåg vi att det här proteinet som vi då höll på med är det mest benägna att bilda så här klumpar. Mycket bättre än amyloid beta-peptiden. Men då har naturen uppfunnit den här BRCOS-domänen för att förhindra detta. Och tyvärr får man väl säga så har även naturen gjort experimentet att sätta in mutationer i den här BRCOS-domänen. Och då får man amyloid fast i lungan istället. Och det får man redan som barn och det är en dödlig sjukdom. Och då förstår man ju att det här har en evolutionär vinst att förhindra detta. Och det är där BRCOS finns. Så vårt bidrag är bara att ha snubblat över det här och sen så insett att så här funkar det i lungan. Och sen så ska vi applicera det på Alzheimer-problematiken i hjärnan. Det låter ju väldigt enkelt. Och förhoppningsvis så kommer det att fungera. Och slutligen så vill jag bara säga att jag är väldigt tacksam för det här anslaget som gör att det är möjligt för oss att komma vidare lite snabbare i forskningen. Så tack ska ni ha. Tack så mycket. Vi får träffa Jan som tur är lite senare. Vi ska ha en liten paneldiskussion sen. Och jag tycker inte det lät så enkelt, Jan. Men det tycker han. Han har några fler poäng på universitetet kanske. Då är det varmt välkommen till vår nästa forskare, Christer Betzholz, professor i vaskulär biologi på Karolinska också. Varsågod. Tack så mycket. Hjärnan är ju utan tvekan kroppens mest komplicerade organ. Det är också
ett av kroppens mest energikrävande organ. Det är ungefär bara 2% av vår kroppsvikt som är hjärna, men hjärnan tar emot ungefär 20% av det blodet som hjärtat pumpar ut. Och hjärnan konsumerar också ungefär 20%, en femtedel av den energi som vi gör av med. Och för att det här ska fungera så behöver hjärnan ha ett tätt nätverk av blodkärl som i sina minsta förgreningar, kapillärerna, är många, många kilometer långt och ser till att alla de miljarder nervcellerna som finns i hjärnan verkligen nås av det här blodet. Men hjärnans blodkärl är inte vilka blodkärl som helst. De skiljer sig från andra blodkärl i kroppen. För det första så vet vi att blodflödet dirigeras till de platserna i hjärnan där nervcellerna är aktiva. Och de nervcellerna som vi använder oss av när vi tänker. Och för andra så är blodkärlen i hjärnan exceptionellt täta. Och det kallas för blod-hjärnbarriären, och ni hörde just den nämnas. Och blod-hjärnbarriären den gör blodkärlsväggen så gott som ogenomtränglig för de flesta av de ämnen som finns i blodet. Och den finns där och har utvecklats evolutionärt och finns hos alla djur, till och med insekter, för att skydda hjärnan från potentiellt giftiga substanser som cirkulerar i blodet, som vi tar upp med maten, det vi äter, som produceras av bakterier i tarmen och när vi får infektioner. Och det här skyddet är ju dels genom att blodkärlen är så täta, men också därför att blodkärlen är utrustade med speciella utkastarmolekyler som stöter bort de här potentiellt skadliga molekylerna som finns i blodet. Och en tveeggad sida av de här utkastarmolekylerna är att de också stöter bort läkemedel, vilket gör det så otroligt svårt att utveckla nya läkemedel mot Alzheimers och andra sjukdomar i hjärnan, för att de har svårt att passera från blodet där man naturligtvis har placerat läkemedlen och in i hjärnan. Och det här är ett problem som läkemedelsindustrin brottas med, och de har en svår motståndare i blod-hjärnbarriären. Och samtidigt då som hjärnan måste skyddas mot allt det här potentiellt skadliga som cirkulerar i blodet, så måste den också få näring i form av socker, men också fett och det ni har hört talas om, omega-3-fettsyror som måste in i hjärnan. Och de transporteras över blod-hjärnbarriären med hjälp av specifika inkastarmolekyler. Så man skulle kunna likna blod-hjärnbarriären vid dörren till en Stureplanskrog, där det finns både utkastare och inkastare som låter endast den rätte komma in. Vad händer då med hjärnans blodkärl vid Alzheimers sjukdom? Och det är den frågan som vi vill besvara med hjälp av det här generösa forskningsanslaget från Hjärnfonden. Och jag och mina två medsökande forskargruppledare vid Karolinska institutet, Urban Lendahl och Per Nilsson, är väldigt tacksamma för förtroendet och hoppas förstås kunna leverera intressanta och viktiga forskningsresultat. Det är en hel del som talar för att blod-hjärnbarriären är störd vid Alzheimers och att även genomblödningen av hjärnan är förändrat. Men detaljerna kring det här är oklara och betydelsen av förändringarna är inte kända. Och vi kommer att arbeta med hypotesen att de här förändringarna i blod-hjärnbarriären som man ser hos Alzheimer har en sjukdomsdrivande effekt. Det vill säga att de inte, även om de inte utgör en grundläggande orsak till sjukdomen, så bidrar de negativt till sjukdomsförloppet. Och eftersom inte så mycket är känt så kommer vi att studera de här processerna med en ny teknik som innebär att man kan mäta uttrycket av alla gener i enskilda celler. I det här fallet då i hjärnans blodkärl. Och genom att studera genuttrycket cell för cell i tusentals och tiotusentals celler, så har vi redan visat att man kan upptäcka nya funktioner och fenomen i den normala blod-hjärnbarriären. Så nu tycker vi att vi har goda argument för att vi ska göra det här och använda den här kostsamma och komplicerade tekniken också för att undersöka Alzheimers sjukdom. Och som i alla grundforskningsprojekt så är det svårt att gissa vad vi kommer att upptäcka, men det är inte osannolikt att vi kommer att bli överraskade. Så tack för Hjärnfonden för att ni har beslutat att stödja vår forskning. Tack så mycket för det, Christer. Och nästa man på tur, Martin Hallbäck, biträdande professor och överläkare i patologi vid Linköpings universitet. Välkommen. Tack. Ja, hej, jätteroligt att vara här. Och jag är förstås som alla andra här superglad över att få det här anslaget. Jag och min forskargrupp, vi försöker förstå varför
patienter med Alzheimer och andra neurodegenerativa sjukdomar blir sämre ju längre tiden går. Och man kan ju lätt tänka sig där att ja, men när man börjar att få lite demens och man börjar glömma lite grann, det är jobbigt, men det skulle gå att leva med om vi kunde stoppa sjukdomen där. Men för alla som har Alzheimer så fortsätter ju sjukdomen. Man blir sämre och sämre ju längre tiden går. Och det är det som är så hemskt med de här sjukdomarna. Och vi försöker förstå de här mekanismerna. Vad händer i cellen som gör att sjukdomen sprider sig i hjärnan? Vi vet att nya delar av hjärnan blir drabbade ju längre sjukdomsförloppet går. Och de här mekanismerna då som gör att sjukdomen kan förflytta sig från en cell till nästa cell och göra den sjuk, det är det vi forskar om. Och vi har kunnat de senaste åren visa på att det finns flera olika mekanismer som gör att sjukdomen kan hoppa från en cell till nästa. Och ni kommer ihåg galna ko-sjukan och prioner som var väldigt mycket i media för några år sedan. Det visar sig att de här beta-amyloid som vi har hört här innan, det kan fungera på ungefär samma sätt. Och det betyder att när de här proteinerna vrider sig på fel sätt, då kan man klumpa ihop sig. Och de här klumparna kan dra till sig friskt protein som också blir felaktigt. Och sen kan de här klumparna på något sätt gå sönder och bilda så vi får fler sådana här klumpar. Och det är okej då om det händer i en cell och den blir sjuk och så går den under. Vi klarar oss om vi märker inte ens om några av våra nervceller dör i hjärnan. Det händer hela tiden. Men det vi har studerat och vi har kunnat visa är att de här klumparna kan tas över till nästa cell. Och så startar den här processen i nästa cell. Och det börjar klumpa ihop sig där och då blir den sjuk. Och så går den cellen under också. Och så innan den har gått under så hinner det sprida sig till nästa cell. Till nästa cell. Tills hela hjärnan är sjuk. Och då är vi ju jättesjuka naturligtvis. Men det som är positivt i det här är att när vi börjar förstå de här mekanismerna, då kan vi också börja modulera dem och förhoppningsvis hitta sätt att bromsa den här spridningen och hjälpa cellerna att ta hand om de här aggregaten innan de gör skada. Och det är det som är vårt nästa steg nu, att undersöka att vi tror att vi har börjat kunna se att vi kan modellera de här mekanismerna, men att kunna se om det går att göra i mer avancerade system i hela hjärnan på djurmodeller till exempel och i mer avancerade cellsystem. Kan vi då bromsa sjukdomsutbredningen? Skulle det här kunna vara en potentiell läkemedelsangreppspunkt i framtiden? Och det är det vi kommer göra nu vidare och som vi får möjlighet att göra i bättre fart och med förhoppningsvis mer spännande resultat tack vare den här donationen. Jag vill också tacka inte bara för den här donationen utan de donationer, alla små donationer eller mindre donationer som gör att vi har kunnat forska på det här under flera år. Att vi har fått anslag från Hjärnfonden under flera år innan som har gjort att vi står där vi står idag, har den kunskapen och de kunnat göra de genombrott vi har gjort hittills så att vi har fått möjlighet att få det här större anslaget och kunna gå vidare med vår forskning. Så tack! Tack så mycket Martin. Och nu kommer en kollega till dig från samma universitet, Linköping. Välkommen Per Hammarström, professor i proteinkemi. Tack så jättemycket. Tack så mycket. Jag är också från Linköpings universitet som min kollega Martin är. Men jag är proteinkemist. För att proteiner är världens mest spännande molekyler. Det upptar min tid och mitt intresse och min forskargrupps intresse och en kollega här, Sofie Nyström, i min forskargrupp. Min medsökande på den här ansökan som vi lyckades med i bedömningen.
Jag har ägnat mig åt proteiner i 20 år, så det måste ju vara väldigt intressant. Ni har hört en del om proteiner hittills. Proteiner är nämligen de molekyler i våra celler som utför allting. De läser och skriver DNA. De transporterar näringsämnen. De här inkastarna och utkastarna vi hörde från Christer förut. Och de bibehåller jonbalansen i cellen och gör mängder av spännande saker. Och det här gör proteiner för att de har en viss specifik form. Det är formen som avgör funktionen hos proteinet. Men det som är märkligt då för oss som har jobbat med proteinväckning, det vill säga hur proteinet antar den här formen, det är en stor gåta fortfarande, det är att de nya formerna som bildas när proteiner väckas fel, de orsakar skada, som vi har hört både från Janne och från Martin innan. Och i Alzheimers sker det här av två stycken proteiner. Det heter A-beta, amyloid-beta eller beta-amyloid. Ett kärt barn har många namn, det är väldigt välstuderat protein. Och tau som bildar ett neurofibrillärt trassel in i neuroner. Och de här klumparna som vi har hört flera gånger nämnas, det är inte vilka klumpar som helst. Utan klumparna är otroligt välorganiserade. De har en trådig struktur som vi kallar för amyloida fibriller. Men de här trådarna är ännu mer komplicerade, för att trådarna har många olika former. Och det kallar vi för konformationspolyformism. Det betyder många former. Och det är väldigt mystiskt hur de här olika formerna orsakar skada. Det är det som vi är väldigt intresserade av. Och de här fibrillerna som vi hörde från Martin, de sprider sig. De gör nämligen kopior av sig själva också. Så de själv replikerar i våra hjärnor och omvandlar då friska proteiner till sjuka. Och de ändrar sig över tid, så de antar nya former. Så vi söker då i förståelsen av Alzheimers, söker vi efter en rörlig måltavla. Och vi kommer att höra snart från Stina och från Erik om olika former av biomarkörer som är väldigt starkt förknippade med diagnos av Alzheimers idag. Och hos just PET, där man tittar på små kontrastmolekyler som har en specifik kemi, så känner de igen en del former av amyloid. En del polymorfer känns inte igen. Och jag tänkte exemplifiera det här med hjälp av tavlor som min kollega Sofie Nyström, som är här, har gjort. I en intressant utställning som hon kommer att ha, som en populärvetenskaplig utställning som heter Att se det vackra i det svåra. Och i den högra bilden ser ni att den är röd. Det här är trådarna som vi pratar om. I den vänstra bilden så ser ni något som är rött lite runt omkring. Det råkar vara trassel då, av tau. Medan det blå här motsvarar det röda där, det är amyloid beta. Båda de här patienterna har Alzheimers. Men det är bara en som är blå. Därför det är den enda formen av de här två patienterna som binder till den här kontrastmolekylen som används i kliniken idag. Så då undrar vi, om man använder sig av PET tracers för att göra diagnostik, så kommer den här patienten att vara negativ och missas i undersökningen. Och vi tror att den här polyformismen hos de här trådarna är helt avgörande för att förstå sjukdomen, hur den uppträder. Vi vet att sjukdomsförändringarna sker kanske upp till 20 år innan man ser några symptom. Och sjukdomsförloppet hos patienter är väldigt individuellt olika. Och det kan man då tro att formen avgör funktionen hos protein. Så kan också två olika skadliga former ge en väldigt olika sjukdomsprogression. Så med hjälp av det här fantastiska anslaget vi har fått från Hjärnfonden, så kommer vi att fortsätta studera det här för att förstå i detalj hur de här formerna bildas, hur de replikeras och hur vi kan angripa dem med hjälp av rena prover. Jag är ju kemist, så jag tycker om rena prover. Jag tycker också om djurmodeller, mus och fluga. Flugan är fantastisk, för flugan blir väldigt sjuk av de här trådarna. Musen gör jättefina trådar, men den har tyvärr inte några symptom. Och dessutom givetvis tittar vi patientprover för att få en relevans till sjukdomen. Det är den vi vill behandla hos människor. Så det här struktur-aktivitetssambandet hoppas vi kunna förstå. Och vi kan studera det här med hjälp av det här fantastiska
anslaget från Hjärnfondens donator. Och som Martin sa, också andra donationer som har kommit in till Hjärnfonden tidigare. Tack så mycket. Tack för det, Per. Oerhört spännande och svårt såklart. Nu kommer fantastiskt nog kvällens enda kvinna bland forskarna, men så är oerhört lite extra välkommen faktiskt Stina Syvinen, docent i neurofarmakologi i Uppsala. Tack så mycket. Så min forskargrupp jobbar med den här tekniken PET som ni hörde om nyss. Om man googlar PET så får man mest upp bilder på söta hundvalpar. Men det är inte då det vad jag håller på med, utan jag håller på med metoden som heter positronemissionstomografi. Och det är en form av röntgen kan man kanske säga. Och man kan använda metoden för att ta bilder av den levande hjärnan. Så man behöver inte plocka ut hjärnan för att studera den, utan man kan titta på hjärnan i en patient. Eller en frisk frivillig. Och vi har idag väldigt fina PET-metoder för att se om en person har Alzheimers sjukdom eller om en person är frisk. Och det är ju väldigt bra för att utesluta att man har Alzheimer om man har någonting annat. Den metoden är väldigt binär. Det är ja, du har Alzheimer eller du har inte Alzheimer. Och det är ett problem när man till exempel vill utveckla läkemedel. För då vill man gärna kunna se hur sjuk en patient är och om ett läkemedel verkar fungera. Då vill man liksom ha någonting som förändras över tiden, som inte bara ja eller nej. Och det är där vår forskning kommer in. Vi vill utveckla PET-diagnostik för den här dynamiska avbildningen av Alzheimers sjukdom. En annan fördel med den tekniken som vi utvecklar är också att vi ska kunna se personer som har de här speciella formerna av beta-amyloid som inte klumpar ihop sig så hårt. De som då är negativa fast de har Alzheimers sjukdom med dagens teknik. Och just det här med att kunna studera hjärnan i patienter är väldigt viktigt vid läkemedelsutvecklingen. Och det är ju där som då vi hoppas att våra metoder framförallt ska komma in. Och vad vi har gjort då som är speciellt för oss, det är att vi har använt antikroppar som PET-ligander. Och antikroppar är väldigt, väldigt stora molekyler. De är jättespecifika, så man kan rikta dem mot de här specifika formerna av beta-amyloid som Per pratade om tidigare. Men blod-hjärnbarriären, den här in- och utkastarfunktionen, tycker inte alls om antikroppar. Antikroppar har ingenting att göra i hjärnan, tycker den. Och vad vi har gjort då, det är att vi har försökt lura blod-hjärnbarriären att plocka in de här antikropparna. Och det har vi gjort genom att använda en inkastare som heter transferinreceptorn. Den transferinreceptorns vanliga roll är att få in järn till hjärnan. Men om man då kopplar ihop en liten bindare till transferinreceptorn med en antikropp som man vill ha in i hjärnan, då kan man liksom som en trojansk häst lura transferinreceptorn att plocka in den här stora antikroppen i hjärnan. Och då kan vi binda till vilken proteinform som helst av beta-amyloid. Och då med PET-metoden har vi dessutom radioaktivt märkt de här trojanska hästarna. Och då kan vi med PET-kameran se var i hjärnan vi har ansamlingar av de här proteinerna. Jag håller med såklart mina forskarkollegor här att det här anslaget betyder oerhört mycket. Det är ett långsiktigt anslag. Det är sällan man får anslag som sträcker sig över 3 år. Det gör att vi kan fokusera och vi kan forska mycket, mycket snabbare än vad vi hade kunnat gjort annars. Och en annan positiv effekt av den här typen av anslag tror jag är också samarbeten. Jag tror att Sverige är väldigt unikt om vi tittar i världen när man ser just i forskarsamarbeten. Vi som har fått anslagen här idag, vi samarbetar alla nästan i olika konstellationer. Vi är inte konkurrenter utan vi är samarbetspartner.
Och ett sånt här anslag tror jag befrämjar den typen av forskning väldigt mycket. Och jag tror också att den typen av forskning är den enda typen av forskning som kan leda fram till riktigt goda resultat. Så tack så mycket. Tack så mycket, Stina. Det låter väldigt hoppfullt, får vi lov att säga. Sist men inte minst, från Kai Blennos forskargrupp, så har vi Erik Portelius från Göteborgs universitet. Tack. Så, jag vill börja med att tacka alla som har donerat pengar såklart till Hjärnfonden och sen Hjärnfonden att vi har fått det här anslaget att kunna göra vår forskning. Och så vill jag tacka alla forskare innan mig här som har gjort min presentation väldigt enkel, som har presenterat allt som är så jättebra. Så jag tycker ni ger dem en applåd till här, för de har gjort det kanon för mig verkligen. Så nu blir det enkelt för mig. Så det vi jobbar med på neurokemi i Mölndal är att vi försöker hitta nya markörer för Alzheimers sjukdom och så tidiga som möjligt. Och det här har vi jobbat med under väldigt, väldigt många år. Så det vi gör är att vi kan ta ett ryggvätskeprov. Men vi tar ett prov här nere i ländryggen. Helt ofarligt är det. Och därigenom kan vi då med ganska stor säkerhet idag säga vem har Alzheimers sjukdom eller inte. Men jag ser här nu två stora problem eller utmaningar fortfarande som vi måste komma vidare med. Det ena är att det är ganska enkelt idag som jag sa och kunna säga sent i förloppet, ja du har Alzheimers sjukdom. Men som sagt då är det ganska sent. Och den dagen då, om vi har ett läkemedel som kommer komma, vilket vi alla hoppas på såklart, då måste vi kunna gå in mycket, mycket tidigare än så. Alltså många, många år innan du har de här ganska grava symptomen. Så det är någonting vi jobbar väldigt aktivt med, att kunna hitta de här markörerna som kan förutspå att du får Alzheimers sjukdom. Så att du kan sätta in behandlingen så tidigt som möjligt. Nästa problem är att Alzheimers sjukdom brukar säga väldigt komplex sjukdom. Det är inte bara det att du har den här nystarna vi hörde om förut, tau, betamelid. Väldigt, väldigt ofta har du också andra sjukdomar som pågår, andra hjärnsjukdomar. Det är inte ovanligt att du kan ha Alzheimers sjukdom tillsammans med Parkinsons sjukdom. Alzheimers tillsammans med frontallobsdemens, Lewy body demens eller inslag att du kan ha betamelid i kärlen som också påverkar minnet. Så återigen, den dagen vi då har ett läkemedel så måste vi kunna särskilja de här sjukdomarna åt. För att det är någonting vi tror på i Mölndal är just det här personalized medicine. Att du kan bota Alzheimers plus inslaget av Parkinson. Det räcker inte bara med Alzheimers sjukdom kanske. Så att vi vill ha en toolbox som vi då kallar det. Flera markörer som kan då hitta alla de här olika sjukdomarna och på så sätt kunna ge rätt behandling till rätt patient. Men då om vi nu ska kunna gå in tidigt. Ryggvätskeprov. Det är inte jättelätt kanske att gå och ta ryggvätskeprov på en stor population. Så någonting då som det anslaget har hjälpt oss mycket med och kommer hjälpa oss med är blodprover. Det tror vi på är framtiden. Vi har spenderat ett par år nu med just blodprover, kunna identifiera hjärnsjukdomar. Och vi börjar nu komma dit att vi faktiskt börjar närma oss och kunna använda detta i klinik. Och på så sätt, när vi då har en behandling, det kommer en patient till vårdcentralen istället. En sjuksköterska kan ta ett blodprov. Man kan titta redan där. Är det en pågående hjärnsjukdom? Ja, du ska till minnesklinik. Eller nej, du har bara stresssymptom. Du kan gå hem igen. Så vi tror på att det här kan då användas som ett kanske bredare screeningverktyg ute på landsbygden också rent ut sagt. Där vi kan använda det här för att underlätta sjukvården också. Så att på minnesklinikerna ska de patienterna som faktiskt ska komma dit vara. Och inte de som då kanske har de stresssymptomen, att de kan gå hem igen istället. Så det här anslaget kommer hjälpa oss med det här, tror vi stenhårt på. Att vi kommer kunna lyckas få ut de här blodproverna. Kunna ta ett enkelt blodprov, mäta de här olika proteinerna och kunna ge ett svar inom helst ett dygn på det här. Så, tack så mycket. Tack Erik, som ju också var fantastiskt bra på att förklara. Det här är ändå väldigt komplicerade. Jag tycker alla forskare, ibland klagar man på att forskare har svårt att beskriva vad de gör. Men det får vi väl hålla med om att de var väldigt duktiga på.